kära vänner. Det har varit en hyfsat händelserik vecka hittills. Får man ju säga. Lite lätt dramatisk. Ja. Och ja. Vad är det som pågår egentligen? Tja. Vad sägs om jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt och ja, även mänsklighetens absolut största stingoperation som någonsin har genomförts. Det handlar om optik. Det handlar om att skapa bilder. Det handlar om att människor ska förstå. De ska komma i kontakt med sig själva och sina egna känslogrundande värderingar. Ja, vad innebär det för en svensk? Jag måste torka tårarna. Jag garvar ihjäl mig. Nej, men det här är ju så jävla roligt och inte klokt alltså. Vilken dag, fantastiskt. Vi kommer tillbaka till varför. Ja, det handlar om det svenska organet som är mest mottagligt för den typen av informationsbearbetning skulle man kunna säga. Nämligen den svenska penningpungen såklart alltså. Det här är nästan penningpungens dag lite grann för svenskt vidkommande så här. Med ja, Valborg och första maj-antågan och sådär. Ja. Man behöver egentligen inte göra det så väldigt dramatiskt. Det gör sig liksom själv. Det ligger på något vis latent, manifesterat i den svenska folksjälen. Ni vet den där som ska utsättas för den där självbildsrevisionen. Ja. Vi skriver den 29 april 2022. Och det är minsann en fredag. Mm. Och då, jävlar, då är det dags för ett fredagsnytt. Ja, det där är ju en otrolig grej alltså. Så passande. Som på beställning liksom i allt det här andra. Det är som det bara är, ja, det är som tur liksom. Och tur, det är ju när omständigheter kommer till förberedelse. Och ja, otur plägar ju då vara andra då. Och det verkar ju på något vis vara liksom en del som drabbas av det hela tiden nu. Jag vet inte. Har de gjort något dumt om det här eller? Kanske. Jag vet inte. En annan som har gjort dumt, det är naturligtvis Erik Thedén. Han har gjort dumt i så mått att han inte lyckats ta en enda finansbandit någonsin värd namnet ens. Alltså, utan han har tagit småhandlare alltid och det där är ju liksom lite latch. Och nu är han på och brötar med krypto och såna här grejer också. Och det här är ju tider när myntfötter som sådana är liksom någonting som folk börjar tänka på. Det här är ju konstigt alltså, det här med skulder och det. Och vi kommer tillbaka till det. Men vad är det här liksom att när pengarna bara försvinner? Så kan de göra det? Ja, det kan de faktiskt, det är sagt. Och när de säger att folk kan vara lugna för att pengarna är trygga i banken. Det är absolut så. Pengarna finns i banken, men det är bara det att det är inte människors pengar. Och det har aldrig varit människors pengar heller. Eller ja, det kanske man kan i någon mån säga, men definitivt inte efter kapitalstrukturreformen 2016. Då kan man definitivt inte säga det. Då har banken alltid bättre rätt till alla tillgångar i banken. Och det där måste ju folk lära sig nu. De måste ju förstå det här ordentligt alltså. De är ju så jävla pigga på äga annars. Och vad sägs om det här lilla tricket då? De bara försvann. Ja, men eller hur? Fantastiskt. Ja, jag tycker det är så dråpligt så det är inte klokt. Och kommentatorsfälten gör på något vis gällande att vi har haft rätt i vårt postulat att det här med penningpungen är en känslig region hos den svenska medelmänniskan idag. Alltså den genomsnittliga människan idag. Mm, det ska man säga. Men först som vanligt, ni ska ha det största av tack för det ni gör. Det är ju fantastiskt. Och ni märker själva, hyfsat på bollen skulle man kunna säga.
Vi är hyfsat på bollen. Och det blir bara bättre för var dag som går. Och vi ser hur, ja, medierna följer i dansen numera. Det var väl nästan som att man hade lust att skriva att man oligarkade sig där i Svenska Dagbladet. Men då hade det väl varit lite väl billigt kanske. Och så vidare. Det är ju sådana här små uppslag hela tiden återkommande. Och det är inte av någon tillfällighet, såklart. Inte. Och det har med det här jallarhornet att göra, alltså. Ja, eller kattlaluren, eller ja, the bullhorn på anglosaxiska då. Mm. Det handlar om att kommunicera. Det handlar om att styra information. Det handlar om att kontrollera information, naturligtvis. Och vill man ha en upplyst och medveten befolkning, ja, alltså grunden för ett samhälle i någon som helst form på lång sikt, ja, då får man finna sig i att hålla sig till verkligheten i sin beskrivning också. Mm. Det är man inte så pigg på längre ifrån ja, den politiska adelns sida, eller ja, den djupa statens marionettadel helt enkelt. Mm, det är man inte. Som sagt, det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Det största av tack för att ni fördjupar er på gonorba.se, och ett jättetack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och som alltid, fantastiskt att se hur den här Free People's Movement-delen på YouTube växer. Helt otroligt. Jättebra. Ja. Ja, Finansinspektionen är i alla fall lite nedstämda över läget sådär, och de har väl ingen riktig, vad ska man säga, malmklang i rösten längre. Det får man ju säga, det här med SEC och amerikanska IRS, alltså skattemyndigheten, att de ska behöva lägga sig i de interna grejerna i Sverige som då Finansinspektionen är tillsatta att utöva kontroll över. Det är ju liksom, det är way bortanför pinsamt, alltså. Ja, beyond liksom, sådär, big time. Jaha, och ja, och texten och prosan man uttrycker sig med då idag, den här bankprosan då, eller Stockholmsbyråkratiskan, eller då som man säger rätteligen ska kalla det för Erik Villanders kanslisvenska, då, om vi ska vara riktigt rättvisa i det här. Ja, den blir ju nu liksom föremål för allmänt jäck och spe, helt enkelt. Folk blir ju förbannade och raljera kring de här jävla fasonerna, alltså. Den här torra byråkratprosan blir helt plötsligt helt irriterande för många människor som ser vad det är de skriver. Oh. Olof Palme sa, ni ska vara rädda för orden. Men man ska äga sitt språk. Annars är risken att man blir ägd av någon annan. Så är det. Och äger man inte sitt språk, då äger man inte sina tankar i någon stor utsträckning heller. Då är det någon annan som äger det där. Det är ju inte så bra. Det här med att kontrollera andras tankar. Finns det någon som vill det? Inte i Sverige, givetvis, för hade någon sagt något. Men är han på andra platser på jorden kanske det finns. Jag vet inte. Vi lär komma tillbaka till den saken. Ja, vad ska vi säga? Den amerikanska kongressen godkänner ja, en andra världskrigsliknande historia, ett vapenprogram för Ukraina. Alltså. Och det är ju någonting så här, Ukraine Democracy Defense Lend and Lease Act. Det var ungefär som, det var som ett gäng jagare som USA lånade ut till Storbritannien. Mm. För det här var lite hysch och hemligt. Det här är också lite hysch och hemligt. Mm. Ja, för tror de får tillbaka dem där? Eller tror ni det? Kanske, kanske inte. Och vad är det här i stort? Ska vi ta det först också igen då? Återigen alltså. Sen har det dykt upp lite nya spelparametrar, ska vi tillägga, i form av Polen som helt plötsligt lägger sig i det här. Men det kommer vi tillbaka till, så jag vet inte, vi kan vänta med det förresten. Vi tar det senare, passar bättre då. Jaha,
USAs representanthus har godkänt ett lagförslag som skulle ta bort flera begränsningar för att skicka vapen till Ukraina mitt i den pågående ryska offensiven, antogs av senaten tidigare den här månaden gjorde alltså. Och den slutliga omröstningen på torsdag eftermiddagen blev alltså 417 mot 10. Och det var ju rätt så dramatiskt. Och den här var liksom införd av en senator från Texas där. Och det verkar ju på något vis här som att det finns rätt så stort utrymme för att sparka ut folk från senat och kongress. De har ju en sån här expulsionsklausul. Han Mark Levin anförde det för många år sedan att det är det enda sättet att komma till rätta med det här. Och vi försökte liksom få det där att fästa då lite grann. Men det var för tidigt som vanligt alltså. Men vi prövar ju naturligtvis, alltså man vet ju inte. Alltså man vet ju inte vad någon annan har upplevt än vad man själv har upplevt så att säga. Mm. Och det här med att medvetet försöka komma i kontakt med sitt undermedvetna. Mm. Och göra det medvetet, det är ju vad det är liksom. Det är den fria tanken liksom i det här. Det finns ju massor med saker och intryck registrerade som vi inte så att säga kan använda på grund av att vi kan liksom inte riktigt komma i kontakt med det där. Mm. Men det kanske man kan lära sig och tänka på ett sätt som gör att man får så att säga mer kontakt med sitt undermedvetna och gör det medvetet istället. Mm. Och så kan man dra ihop dem där över tid och extrapolera framåt i framtiden alltså. Mm. Då kan man säga att det blir liksom övermedvetet då. Mm. Vargflockar fungerar på det sättet förresten. Alla individer i flocken får alla enskildas intryck. Undrar om de har experimenterat på det där något. Kanske haft gensaxar inblandade. Vem vet liksom. Ja. Fick de lägga ner det där förresten på kolmården? Det där vargköret alltså. Mm. Det var lite konstigt det där. Men de där, de var bara mer och mer beräknande den här flocken. De var smartare och smartare blev den. Mm. Konstigt. Mm. Och de mörka allting. Kolmården. Stjärnqvist var lite insyltad där. Och Reidar också. Karin Jonsson med tror jag. Mm. Ja, så kanske. Konstiga grejer det där. Ja, vi kommer tillbaka till det där lite. Jaha, och vad ska man säga? Det här med att skicka vapen till Ukraina. Det verkar lite eljest i dagens läge. Hur är det med de här striderna egentligen? Hur går det här? Mm. Ja, jag vet inte. Det verkar gå så där. Alltså. Och ja, senaste budet jag hörde var ju på Sweb-TV. Då. Ryssarna förlorat det där alltså. Ja. Och ja, det var ju liksom den här ja, Larry Clegg eller vad han heter, men Kenneth ja, whatever liksom. Mm. Han var ju följsamt intervjuad av Vilgot. Det får man ju ändå säga. Det var inte så kritiska frågor det där inte. Ja, det är ju snällt att släppa fram båda sidor alltså, men det blir ändå lite vassare om man är lite mer kritisk i frågeställningen alltså. Mm. Och så man märker att vederbörande ja, har faktiskt på fötterna i ren försöker anföra, inte bara säga att det där är rena fablerna och några sådana där vapen har inte Ryssland, så var ju rätt många sådana övertramp faktiskt. Mm. Det ger liksom inget seriöst intryck. Vad var det där för någonting egentligen där intervjun? Svårt att säga alltså. Man skulle väl, om man vill vara lite så där, kan man ju säga att det var ett medvetet försök att skjuta ut sig ur hela den här hanteringen en gång för alla. Det kan man ju säga. Ja, vi kommer tillbaka till det där och hela alternativrörelsen och dess göranden och låtanden. Jaha, LO ser rött efter räntehöjningen. Ja, det skulle väl vara första gången som LO ser någonting rött i verkligheten då. Men det är naturligtvis inte alls verkligheten, därför att LO är precis vad det är. Och Karl Petter är, nu är jag ju inte där längre va,
Och ja, det här är ju liksom... Undrar vem det var som kom på att det var bra att betala ett par fackföreningsledare lite mer för att alltså, få lite styrning på löneförhandlingarna. Vem kunde någon ha kommit på det? Som typ vid Saltsjöbadsavtalen pre med bra länge. Det var nog så att säga i säkerhet långt innan det kom på sig vad gäller fackföreningsrörelsen. Det får man nog vara nästan brottsligt naiv för att inte fatta vid det här laget. Det är inte så att de släppte upp dem på dansbanan för att få god kamp i slagsmål. Nej, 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 nej. Nej, det var inte så alltså. Poänglöst mot inflationstrycket. Däremot blir det konsekvenser, ytterligare urholkade reallöner och ökat. Ja, men det är ju de här. Att den, ja, inne i Äleborg suckas över dagens räntebesked då, säger man då, angående Riksbankens höjning i år. Och ja, vi kommer tillbaka till det också, det här är ju rätt så uppenbart nu, och nu får man ju också fatta när de här olika strukturerna och organisationerna tar de ställningstaganden de gör i förhållande till verkligheten. Så målar de faktiskt en, ja, då sätter de på sig en sån här björnligan-skylt och en bovmask på uniformen alltså, så alla ska veta var de hör hemma. Det handlar om optik alltså. Det handlar om att människor ska se och människor ska förstå vad det här är för någonting de ser framför sig. Det här är ju någonting helt fantastiskt att få uppleva tillsammans. Vi tillsammans. Helt otroligt. På tal om vi så kommer vi tillbaka till det och i ett annat sammanhang som inte är riktigt lika vi, men ganska vi ändå då, skulle vi kunna säga också. Ja, Kinas hårda linje, ett fall, miljoner testas, och det ska inte bli några såna här destabiliseringsfestivaler i Kina, uppenbarligen inte då, för där har man då i Kanton ställt in hundratals flyg och börjat testa 5,6 miljoner människor, allt på grund av en eller ett enda misstänkt covid-19-fall enligt myndigheterna. Och ja, enligt Peking pågår masstestning och ja, skolelever ska undervisas över nätet också. Kina ser inte ut att vilja ge upp den här noll-covid-strategin alltså. Mm. Man kan säga så här, de använder covid som ett verktyg nu för att hantera all möjlig entusiasm till regnbågsrörelser och destabilisering. Och det är ju ett utmärkt vapen att tala om för mig hur man skulle göra annars på ett sätt som folk inte kan beklaga sig över. Det går ju inte. Alla har ju varit så pro-covid. Ja, men då så. Håll käften och gnäll inte då. Och håll er inne. Det är bara det. Hjälp till nu. Det här är farliga grejer. Det är dödsmörda basiller helt enkelt. Ja, det är det. Det är kul. Ja, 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 ja. Den fick de i VA-gången så det räckte och blev över. Tycker de nog själva också. Jaha. Och Joe Biden, han går ut med att nu ska man minsann börja sno åt sig eller expropriera då de här ryska oligarkerna, deras tillgångar då, därför att Putins där gänget du kan inte underlivsporslinet uttala ordet kleptokratisk, för det är alldeles för många bokstäver. Så, och naturligtvis, men han gör en bra teater, det gör han. Det måste man ge honom alltså. Och på torsdagen tillkännagav då underrikesporslinet ytterligare en stor upptrappning av USAs insatser då i det pågående proxykriget med Ryssland, och sa att hans administration nu kommer att beslagta ryska tillgångar när de försöker öka pressen på Putin för att följa västvärldens krav då. Enligt underrikesporslinet kommer då FBI börja beslagta tillgångar som båtar och lyxhus som finns i USA, utöver vad han kallar andra illa vunna vinster alltså. Och det kan man väl kanske misstänka att Vladimir Putin inte kommer ligga sömlös över alla dagar
de kommande veckorna faktiskt. För de är ju trots allt, de här tillgångarna är ju någon annanstans än i Ryssland, så är det ju också. Så nyttan för Ryssland och de här tillgångarna, det måste ju ses som lätt begränsad i alla fall. Och det kan man väl kanske tänka sig att, ja, man skulle ju rent av kunna tänka sig att det där är nog planerat faktiskt. Mm. Det kommer ju få en väldigt konstig effekt alltså, på så vis. Och det är inte alls omöjligt att det blir alltså någon form av, ska vi säga, symmetrisk respons på det här. Det kan ju vara så att Kreml upplever sig tvungna alltså att då expropriera ännu mer anglosaxiska eller västerländska tillgångar i Ryssland för att möta det här symmetriskt. Man har ju till och med kört 40 mot 40 då med Tyskland när det gäller diplomatin. Alltså det innebär att det ska inte snacka så mycket. Mm. Men någon kan ha tänkt, någon kan ha planerat. Mm. Kan vara så. Faktiskt. Och det måste man faktiskt börja fatta nu. Det här är rätt så tydlig optik får man nog säga. Jaha, den är pinsamt uppenbar rent ut sagt. Och Joe Biden bad på torsdagen kongressen om ytterligare 33 miljarder dollar i ekonomiskt bistånd till Ukraina. Och det är naturligtvis någonting som sker samtidigt som när man i USA, och, ja, då har man historiskt höga gaspriser, eller vad säger, bensinpriser då. Inflationen är, ja, 40-åriga toppar liksom, och så vidare. Och ekonomin är oväntat på tillbakagång. Ja. Det är konstigt det där. Hur kan egentligen ekonomin vara på tillbakagång? De säger ju att inflation, då finns det ju alldeles för mycket pengar ute i realekonomin som trängs av varorna. Och därför blir priserna högre liksom. Det är så många pengar som vill in och beskriva varupriser där. Så det är lite som Magnus och Brasse över det här, tror jag. Fel, fel, fel. Ja. Eller hur? Så varje gång jag gör så här, då vet ni liksom. Så. Mm. Ja, ja. Det är ju lite trevligt alltså. Men det är klart att Ukraina ska ha 33 miljarder dollar. Ja, det är ju en liten struntsumma liksom. Mm. Man kan ju säga att det... Ja. Ja, det går in rätt mycket det faktiskt. Där. Men det är klart, det måste de ju ha då. Och naturligtvis kommer människor i USA tycka att det här är helt givet att de ska ha. Helt enkelt. Mm. Och man kan säga så här, om de inte får de där pengarna, då lär det inte bli mycket krigat av legoknäktarna framgent alltså. Inte han Kenneth från Finland heller alltså. Han kommer inte heller kriga då. Nej. Och han har dessutom lösningen på alla jordens energiproblem ovanpå allt annat seriöst där. Och som sagt, vad det där är för någonting, det vet jag inte. Men det, ja. Ja. Det är liksom optik. Det är det som ska fram nu helt enkelt. Det är bortom all rimlighet och all reson. Det här kan inte resonera med någon som tänker efter en enda tanke längre. Så långt har vi kommit nu. Och ja, man har alltså i Sverige i samband med det här också då. Ja, vad ska vi säga? Gui Minhais dotter är kritisk mot regeringens Kina-politik, och det är lite speciellt faktiskt. Ni vet den här konstnären som sitter fängslad där, och han som hade en försvarsadvokat som blev då nästan mördad där. Och det där är mycket märkligt alltså. Mm. Och så var det den här ambassadören i Kina också som lade sig i det där. Det var också konstiga grejer. Det verkar vara en hel massa prylar det här. Det har pågått under lång tid, och det har tydligen varit spel i, eller kan vi säga, ur en rad olika perspektiv som inte
helt har varit kända av alla inblandade. Konstigt, eller hur? Och ovanpå det där finns det liksom någon form av svensk kraft, eller vad man ska säga, som tydligen reser ut och in i Kina hur som helst alltså, och träffar biträdande inrikesministrar och lallar runt i Shanghai lite hur som helst sådär. Och där de har kanske det världens mest avancerade övervakningssystem av befolkningen. Ja. Och det här kallar väl Kina, i alla fall på den delen som önskar Kina väl då, eller så, och inte bara tänker exploatera. De säger att ett fåtal svenskar, alltså, de ansvarar för sina svårigheter, och de har på något vis, på något brutalt sätt, alltså, lagt sig i Kinas inre angelägenhet. Jag vet inte, brutaliteten där. Det är inte så att det här kinesiska kommunistiska partiet är korrumperat, nej. Men inga politiska partier kan nämligen inte vara korrumperade. Nej. Det finns inga oligarker där i Kina heller. Nej. De köper inte, de håller inte på med sånt. Köper sig politiska inflytande genom lobbyorganisationer och så vidare. Eller raka mutor till och med kanske. Kanske som i Calcutta med K, va? Och skriver där. Ja, just det finns ju det där bolaget också, Kubal också. En dotter till Rusal. Och så finns ju, det är ju ja, Kubal, det är ju alltså oligarkföretaget numera, alltså internationellt också. Och någon kom på att de skulle ge några lobbystålar eller några sponsringar till någon aktuell idrottsförening eller vänta. Hade inte Mittuniversitetet någon koppling till det där också? De hade någon samarbetsgrej. Ja, just det. Men vad var det egentligen? Vad var det Mittuniversitetet hade att erbjuda här egentligen? Och vad var det de blev erbjudna för någonting? Det var väl aldrig så att Deripaska var där och oligarka sig? Men för det verkar ha blivit en jävla dålig stämning där alltså. På det där Mittuniversitetet. Det verkar gå fruktansvärd politik i det där alltså. Och folk på institutionerna, det är alltså sånt som inte har alls med politik att göra. De har ett oerhört engagemang i det här alltså. Med Ryssland och sådana saker. Man kan säga, milt uttryckt, anmärkningsvärt stort. Ja, tänk om de var lika intresserade av allt annat här i världen som det är. Kanske till och med av sitt jobb. Eller nej. Nej. Ja, jag vet ju inte. Det är ju som sagt, när man har lagt sig platt för det här då när det gäller Kina i alla fall, då när Sveriges utrikesminister Ann Linde talade i Stockholm under onsdagen, sa hon att Sverige ska ta tillvara på de möjligheter som Kinas framväxt innebär alltså. Ja, det tror fan det. Det gäller nog att vi tar vara på de möjligheter som finns i den meningen. Det är nog helt riktigt alltså. Ja. Men att arbete för Gui Minhai samtidigt fortgår med oförminskad styrka. Ja, medan dottern kritiserar Sverige. Det är ett annat sätt att säga att man gör inte ett skit. Man kommer inte göra någonting åt det heller. Man höjer inte tonen för att hjälpa till i det här. Inte en chans. Det är alldeles för mycket pengar på spel för att hålla på med det här tramsiga, ja, humanistiska stormaktsdravlet. Men någon måtta får det faktiskt finnas. Ja. Det går inte med vad hur skenhelig som helst. Det där får, ja, det är överspelat kort sagt. Det erkänner man nu genom att göra så här. Då säger jag som Blinde gör. Hon är för övrigt lik den här nya stjärnan i USA som är hövding för sanningsministeriet, som verkar ha någonting direkt taget ur George Orwells roman 1984. Fantastiskt alltså. Som, hon kommer givetvis från, ni kan aldrig gissa, jo naturligtvis, från Ukraina, vad annars liksom.
Ja, men det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Ja, ja. Tick-tack, tick-tack. Peking har fördömt uttalanden från London och Washington om att beväpna Taiwan, passande nog så här i tider som dessa. Och ja, men ni vet ungefär så där som att beväpna Ukraina. Det bullas inte upp, eller? Nej, men vi läser vidare då. Ja, och påpekar att sånt samtal underblåser separation på den omtvistade ön och strider mot deras erkännande av Kina. Storbritanniens utrikesminister Liz Truss och USAs utrikesminister Antony Blinken har båda uttalat sig för att sända vapen till Taiwan den här veckan. Vi beklagar och förkastar sekreterare Blinkens uttalande vid en kongressutfrågning den 26 april. Att administrationen är fast besluten att se till att Taiwan har alla nödvändiga medel för att försvara sig mot eventuella aggressioner, säger Xi Jonghuan, chef för informationsavdelningen vid det kinesiska ministeriet of foreign affairs. Alltså. Och han twittrade det här på torsdagen med hänvisning till att flera källor hade lagt märke till då Blinkens uttalande. Ja, Xi upprepade att från UDs talesman Wang Wenbin från nyhetsmötet på onsdagen då. Och Wang berättar för reportrar att USAs uttalande krockar med deras erkännande av Peking och One China-politiken och uppmuntrar taiwanesiska separatister genom att sälja vapen till ön då. Och det där är ju någon lite udda pryl, alltså. Känns det där igen alltså? Hur var det med ISIS och i Syrien? Till exempel. Hur var det med arabiska våren? Men var det som beväpnar de här egentligen? Mm. Finns det några bakomliggande gemensamma intressen och som gemensam nämnare betraktat i det här? Man kan säga att Benghazi där hade det med vapenförsäljningar att göra. Och till exempel att under den här arabiska våren se till att de här hade vapen. Och sen när det gällde ISIS där och hade inte då... Ja, fanns det ingen amerikansk utrikesminister i det här? Och fanns det ingen här? Var det inte något strul med det här Benghazi? Alltså, vad hade han där? Vad hette han? Sidney Blumenthal? Vad hade han med någonting att göra egentligen i det här? Han som inte ens fick jobba inom administrationen under Obama. Alltså. Mm. Vad pysslar han med egentligen? Kommer det här komma upp? Är det här någonting som John Durham har koll på? Mm. Har Trey Gowdy koll på det här? Finns det ett färdigt utredningsarbete för det här som faktiskt som av någon jävla tillfällighet har hamnat och snurrat med det här? Mm. Han visste kanske till och med var det förvarades. Och han kunde fråga efter det direkt. Det var ingen som hade någonting att säga om det. Ja, för det var bara infilat så det stod inte märkt på det viset kanske. Mm. Kan det ha varit så? Att det var liksom upplagt. Han kom lite grann till dukat bord. I det här kanske. Nej, jag vet inte. Alltså. Men man skulle kunna tänka sig att någon skulle kunna tänkt så. I alla fall. Jaha. Och vi har denna stränga varning för den amerikanska sidan alltså. Och USA medger då att Taiwan är en del av Kina men fortsätter att prata om fastlandets potentiella aggression av Taiwan. Är inte detta självmotsägelsefullt eftersom ett land inte kan invadera en del av sitt eget territorium, säger Wang. Vad menar Karn alltså? Kan inte ett eget land invadera alltså? Nej, så kanske det är. Mm. Ja. Och vad händer då i Ukraina där? När vad gjorde han, Vladimir Putin, egentligen? För helt plötsligt så krävde de självständighet där. Och det godkände han. Ja, vad konstigt. Hur blir det då egentligen? Om han tyckte det var okej. Eller Kreml tyckte det. Det blir lite konstigt. Om det dessutom är så att Ukraina kanske inte ens är något land i någon strikt juridisk mening. Blir inte det också lite konstigt? Jo, jag tror det. Det tror jag faktiskt.
Vi har alltså den här stränga varningen från amerikanska sidan. Den historiska trenden med Kinas återförening kan inte hållas tillbaka, och principen om ett Kina är vad som underbygger fred och stabilitet över Taiwansundet. Tillade Wang och varna Washington att inte underskatta stark beslutsamhet eller beslutsamhet och förmåga hos de 1,4 miljarder kineser som försvarar sin nationella suveränitet och territoriella integritet. Och man ska nog inte riskera från amerikansk sida att det här kommer medföra olidliga kostnader för USA själv, säger alltså Kina. Det är ju ganska så starkt uttryck. Men en viss del måste nog till, alltså. Vem kommer det drabba? Jo, det är de som måste inse och förstå. Ja. Alltså de som sitter i marionettåldern och politiska marionettåldern, de fattar redan det här. Det är inte de som är problemet. Det är, de gör ju vad de gör, alltså. Så det kan ju alla konstatera. Så var ligger problemet? Det ligger hos befolkningen. Och det är bara därifrån som en förändring kan komma. Det här kommer inte komma en förändring från militären, så att säga. Militären i USA kan hålla i det här, så att säga, för att befolkningen ska få klart för sig hur den måste bete sig om den inte vill hamna i den här situationen igen. Och då kanske det inte finns någon militär som kommer som en räddande ängel i det avseendet, alltså. Jaha. Och under torsdags briefing så tog Wang också upp talet av den brittiska utrikesministern, där den här Liz Truss då, ja, argumenterar för ett globalt NATO, och då blir man lite skrattsugen helt enkelt när man hör det. Och för att engagera sig i Indostilla havsområdet och beväpna Taiwan på det sätt som Storbritannien och de allierade nu beväpnar Ukraina. Och ja, jag vet inte. Ryssland ville ju gå med i NATO, och det blev ju ingenting med det. Jag undrar varför. Var det inte någon som sa så här, att om inte Warszawapakten hade funnits så hade man behövt uppfinna den då för att motivera NATO? Verkar det här ungefär som den här föreläsningen som vi höll i senast. Den där på Cirkus på Djurgården. Verkar det som att det är en konstruktion, det här är en kuliss? Att det är fler som har fattat det? Kan det vara så? Lite. Ja, ja. Jaha. Och NATO påstår sig vara en defensiv organisation. Ja, det ser vi ju. De är ju ute och far lite. Sådär. De är hemma vid. Hur mycket då? Men i själva verket skapar det ständigt konfrontationer och störningar, sa Wang till reportrar. NATO kräver att andra länder håller sig till de grundläggande normerna för internationella relationer, men har ändå medvetet fört krig och släppt bomber i suveräna stater, dödat och fördrivit oskyldiga civila. Ja, jag vet inte. Inverkan av NATOs expansion österut på den långsiktiga freden och stabiliteten i Europa och i världen, och reflektera över helt enkelt. NATO har förstört Europa och försöker nu förstöra Asiens Stilla havsområde och till och med världen, tillade den också. Det är ju rätt så starka ord det här. Det är inte liksom, det är inte återhållsamt i alla fall. Den här Donald Trump då eldade i sitt tal upp, som uppmärksammades av Global Times då, Kinas engelskspråkiga statliga dagstidning, på torsdagen. Det, ja, innehöll en ledare där, och ja, det här, hon försökte verkligen det här med globalt NATO, det är ju liksom hål i huvudet per definition då, men det är som sagt, det handlar om optiken alltså i det här. Och ja, den här ledaren i Global Times då beskrev London som allt mer villigt att tjäna som en grundsten i Washingtons globala hegemonibygge. Och det blir ju lite som Kajsa Warg här, man får ta vad man har nu. Och ja, nu är det ingen som gör någonting som inte är, så att säga, hugget i sten längre in i organisationen, eller djupare då, så jag kallar det för. Ja, ursäkta mig. Jaha. Och
Efter att ha lämnat EU och njutit av en speciell relation med USA säger och gör Storbritannien ofta saker som är obekväma för Washington och ibland ännu mer aggressiva än vad Washington själva är, alltså, noterade nyhetsbyrån. Vissa politiker i London ser nu allt mer detta som en källa till ja, att vara liksom unika, mer unika eller kanske ja, lite mer som förr då då. Och var överlägsna. Ju mer de gör det här, desto mer verkar de känna den här kvardröjande värmen från Storbritanniens tidigare status som The Empire of the Sun eller The Empire on which the Sun never set. Sådär. Och USAs och Storbritanniens agerande uppgår till en serie aktiviteter i små kretsar i namnet av de så kallade gemensamma värderingarna och kulturen som prioriterar anglosaxisk verksamhet, säger, eller anglosaxisk kultur, alltså. Jag tror vi tog upp det där med fentanylet förra gången, till exempel med opiumkrigen och sådär. Hur det här kom sig. Det var ju väldigt konstigt det här, alltså med första opiumkrig där och hur Sverige och Norge tecknade avtal då 47 i det här. Mm. Det var mycket märkligt det här. Men det var inte fullt lika märkligt som att det faktiskt fanns verksamheter även före då, men den försvann liksom. Men det kanske var som han i Heckscher. Så det var ingen idé att prata om det, för man hade upp bokföringen av någon anledning. Kan det ha varit så? Jag vet inte. Mm. Man kanske lärde dem lite om dynastibygget i, så att säga, eller ur ett merkantilt perspektiv, kan det vara så? Alltså utvalda då, så att säga, valda handelspartner. Mm. Eller handelspartners, ja. Kan det vara så? Det kan vara så. Jaha, eller det kan inte vara på något annat sätt i alla fall. Det är helt säkert. Jävligt säkert. Ja. Jaha, USA och Storbritannien, alltså. Det är lite konstigt det där anglosaxiska. Så här. Mm. Och han tillade också att världen kommer allt mer erkänna det här. Alltså, Truss och hennes liknande försöker föra NATO till Asien och försöka destabilisera Stilla havet. Men de är dömda och misslyckas. Alltså, att behandla Kina som en systemkonkurrent är definitivt en stor missbedömning i strategin Global Britain. Ja, jag kan tänka mig det, alltså. Den här gamla fina filmen av Steven Spielberg, som för övrigt är en ganska tveksam figur, men i det här fallet är den här The Empire of the Sun, alltså. Förutom att den där Sugan är ganska tjusig också så där. Men den kanske är bättre med Brunt Erfel förresten. Ja. Ja, kanske i alla fall. Men ja. Den har sina klara poänger kring det här med mentaliteten. Och hela den här prylen med Japan, den kommer att komma upp. Tro inget annat, alltså. Mm. Det där jävla serafimer-grejen, alltså. Om inte annat för den sakens skull så borde vi vända på den trenden i enlighet med vad vi har sagt tidigare i den frågan. Det kan vi säga. Så det där har blivit ett monument över den svenska djupa staten, och de ska inte ha några sådana monument. Monument ska sparas och användas i eftervärlden och förklaras till varför de har den värdeladdning de har, helt enkelt. Mm. Så är det. Men annars kan man säga att de har ju manifesterat historien rätt bra med det där, kan man ju säga. Jaha. När skiten träffar fläkten då, då kommer många att bli bajsiga, står det så här på Dagens Industri. Alltså, proffset varnar för dyrköpta missen, alltså fälla eller att bli bäsig nu, alltså. Det stavas B-A-I-S-S-I-G. Det blir bajsig på svenska, alltså. Det är ingen jävla franska det här. Det är ingen jävla importkung, om vi säger så. Borgakungen, liksom. Ja, ja. Men nu försöker man då från då Erik Pensers sida, eller hans företag då, göra gällande att det kan bli ganska bra det här, helt enkelt. Och den här reporäntehöjningen, ja, som sagt, det blir vad det blir nu. Ja, och som sagt, det här med att det är skuldmättat och så vidare, det är ju ingenting som bankirfirmerna kommer torgföra i någon stor omfattning. Det kan vi nog inte räkna med, helt enkelt. Hela deras verksamhet bygger ju på att inte folk begriper det här. Så man får nästan se en artikel där man har intervjuat då, någon folk från Erik Pensers bank då,
eller bankirfirma, det får man nästan se som en partsinlaga i saken. Redan där alltså så kan man egentligen spara sitt krut då. Man behöver inte sitta och läsa igenom det där, för det verkar helt onaturligt. Men visst, det ska man naturligtvis göra om man tycker det är intressant, och man kommer inte bli besviken. Det är den Jonas Thulin som är kapitalförvaltningschef på Erik Penser då, som får uttala sig olika, och han säger då: snacket om en recession är feltajmad, det kommer säkert att bli aktuellt men inte nu, säger han. Enligt honom är risken för en amerikansk recession inom de kommande 18 månaderna mycket låg. Alltså, och det kan man ju säga så här, det är ju, beror ju på statistiken, och den är ju så att säga välmasserad och målsökande dessutom. Men givet att man inte har den välmasserad och målsökande, så är ju naturligtvis den amerikanska ekonomin i stagflation. Det är en krympande realekonomi, en stagnerande realekonomi på grund av deflation. Och den här deflationen skapar en inflation i den finansiella delen av ekonomin, och det blir finansiell tillgångsprisinflation. Sammantaget blir den här inflationen och den här stagnationen stagflation. Nu har jag sagt det en gång till. Igen. Och det är fantastiskt att hela det här grindväckta gänget, de kan inte säga det en enda gång. Det beror på att jag är helt fel på bollen och de är jätterätt på bollen. Eller kanske ändå inte. Nej. Jag tror de flesta som följer det här börjar se att det är för fan bedrövligt. Alltså. Vad har de för jävla ryggrad, de här människorna? Nej, så är det ju. Jaha. Och som sagt, räntekurvor med hit eller dit liksom. Det är ju som det är alltså. Och vår vy bygger på att inflationen toppade i mars. Får vi fel på det så behöver vi tänka om, säger Jonas Thulin avslutningsvis. Och det kan man ju snacka om, att det kommer bli bajsigt när skiten träffar fläkten. Det kan man nog säga, ja. Så enkelt är det. Jaha, och det börjar bli dråpligt värre med Vita husets presstalesman då, Jen Psaki. Och hon vägrar att kommentera då det här lilla nya departementets chef då, som han har gjort, sanningsdepartementet då, i det amerikanska alltså. Och det har, då på presskonferensen kring det här så har hon fått frågan nu här, och det har förekommit en del kritik mot den person som blivit vald för att övervaka den här styrelsen, alltså departementet, mot desinformation. Alltså det är ett sanningsdepartement alltså, som ska verka mot desinformation. Alltså. Ja, det här sanningsdepartementet då. Hon har tidigare kallat Hunter Biden-datorn för en Trump-kampanjprodukt och verkade misskreditera giltigheten i datorn, eller giltigheten av rapporteringen kring det här. Man undrar då hur kan Vita huset lindra oron hos människor som tittar på den här personen som har utsetts till den här positionen, och undrar då om kommer hon kunna göra den här bedömningen om vad som är sanning och inte sanning då, med avseende på att nu har den här rapporteringen om den här datorn visat att det var saklig. Alltså det var som det är så, alltså det var ju konstigt att han underrättelsetjänst hade glömt det där. Alltså, hur ska man kunna lita på den här på sanningsdepartementet om man gör så en flagrant felbedömning? Och det måste man säga, det är en motiverad fråga. Nu är inte den här optiken längre så särskilt svår att hantera då. Och det blir bara bättre för saker. Hon säger att hon kommer inte kommentera Hunter Biden-datorn alltså. Men bara för att få lite emfas på det här, liksom det eftertryck då, så säger hon faktiskt att hon vet faktiskt inte vem den här Nina Jankovic är alltså. Ja, vad ska man säga? Ridå. Så där kanske man kan säga då. Lite lätt pinsamt då. Och som sagt, alltså, det här med en desinformationsstyrelse eller vad man kan säga, det ligger alltså under Department of Homeland Security, och ja, det blir ju liksom jättelöjligt nu alltså. Det är som liksom en blåkopia på George Orwells roman i det här. Ja.
Och vi hör liksom hur Stockholmsbyråkratin bara flaxar och vingarna dånar liksom. Mm. Och Stockholmssyndrom och... Mm. Och ekonomin med Stockholmsskolan. Men Sverige har ingen inblandning i det här alltså. Nej, men så kan det vara. Alltså, det är bara så. Ja. Och naturligtvis då det här med Polen. Nu kommer vi till det här med Ukraina och så. Det här är ju liksom en spelväxlare av rang alltså. Och man kan väl säga så här att väst protesterar ju inte det här i det här sammanhanget. Men vem vet, de kanske kan använda det här biokemlab-argumentet de också. Polackerna alltså. Och ja, kan vara konstigt det där alltså. Vi har ju stilla anfört i något snävare kretsar då att det är väl mer rimligt att tro liksom att Tyskland och Ryssland gör någon form av förvaltning av det så inte Ukraina blir laglöst land. Va? För det är ju som fruktansvärd korruption där. Det trista i det här alltså, det är ju det att ryssarna har ju sagt att man önskar alltså att Ukraina blir som Sverige. Med Sverige som förgrundsmodell alltså. Avmilitariserad och neutral alltså. Och nazistfri. Mm. Vad sa Stalin om de här nazisterna och samarbetet med dem? Det var något med Raoul Wallenberg där. Man var inte det med papper. Mm. Oh, det är konstigt det där. Ja. Polen har i alla fall aviserat en massiv kommande militärövning och varnar invånarna för ökad trafik och kolonner av militärfordon som rör sig över hela landet. Och övningarna kommer starta den 1 maj och pågå till slutet av månaden. En rejäl övning minsann alltså. Ja. Så har den polska militären ett uttalande på torsdagen. Militärfordon kommer att finnas på motorvägar och nationella vägar då, sa militären. Ankomsten och passagen av kolonnerna kommer också att användas av deltagande i övningarna. Det vill säga för att öva mottagande och utplacering av allierade styrkor. För att samordna gränsöverskridande aktiviteter. För att samverka med värdnationer. Tillade den utan att specificera vilka värdländer exakt som kan vara inblandade i manövrarna. Mm-hmm. Polen har en hemlig plan för Ukraina, hävdar Moskva, kan vi ju lägga till. Vi kommer tillbaka till det också. Vi vädjar till allmänheten, säger polackerna. Låt oss skydda data, särskilt i den nuvarande situationen. Vänligen publicera inte information och foton som visar truppers rörelse och deras plats. Datum och tider för militära koloners resor. Eller data om avgångar och landningar av militära flygplan som militären har tillåt. Att sån data på webben kan ha en negativ inverkan på landets säkerhet och försvar. Har vi hört det där förut någonstans nu? Det var väldigt mycket internationalisering som verkar vara först. Och hur var det med de här militärpoliserna? När de sökte militärpolis, det finns på Försvarsmaktens hemsida. Vad skulle de jobba med? Konstigt internationella sammanhang. Märkligt. Det verkar gå igen. Det var en gemensam nämnare på något vis. Alltså. Ja. Men det här med att man säger då att nu övar man ju alltså, det gör man ju. Det gjorde ju Ryssland också. Så. Mm. Men så fanns ju det där problemet med att de uttalade att de var bara självständiga och de ville ha stöd för det och det fick de av Kreml direkt. Ja. Så det är ju en sak. Och sen är det där med själva grundförutsättningen för Ukraina som land också. Det är en annan detalj alltså. Och sen har vi de här biokemlabben och sen har vi nazisterna. Och så vidare. Mm. Och så har vi att det här är en stor penningtvättmaskin. Några räknar att det här är en jävla lekstuga för djupa staten. Swedbank hade verksamhet där också förut. Den la de ner. Bonusen verkar säker på att klara sig undan den penningtvätten. Mm. Danske Bank är inte lika säkra. Nej. Han hade gjort det med pengarna i natt i och för sig.
Kanske de fotar om. Kan det vara så? Ja, kan det ju vara alltså. Jaha. Och ja, tillkännagivande kommer alltså när då den ryska utrikesunderrättelsetjänsten SVR:s direktör när Sergej Naryshkin anklagar Warszawa för att förbereda sig för att ockupera den västra delen av Ukraina, som Polen betraktar som historiskt tillhörande den landet då alltså. Och den potentiella återföreningen av Polen med västra Ukraina kommer under sken av att sätta in ett fredsbevarande uppdrag in i landet under förevändningen att skydda Kiev från rysk aggression, påstod tjänstemannen. Warszawa förhandlar för närvarande med, om detaljerna i operationen med den amerikanska regeringen, hävdade Naryshkin. Och ja, så att säga, amerikanerna av sin sida säger ju rakt ut att det, de har ingenting emot det där. Mm. Hur blir det för NATO då egentligen, man tror? Blir det bra för NATO då i så fall? Det här är ju den ukrainska scenen vi rör oss på nu, och vad som händer på den svenska i händelse av det här, det kan vi ju så att säga ganska lätt dra analogin till då i så fall. Det verkar för jävla bra läge till för möte på Guldbron i alla fall, det kan man ju säga. Ja, vi får väl se. Och ja, vad ska man säga? Återföreningen av Polen med västra Ukraina kommer under sken av att sätta in ett fredsbevarande uppdrag in i landet under förevändning att skydda Kiev från rysk aggression, påstår tjänstemannen. Nämen, va? Jaha. Jag vet inte. Kan man göra så? Det var fräckt det ordet helt enkelt. Man skulle rent av, nu kan man ju säga så här att ja, vill man hålla fast i kulisserna så, är, så gör man ju det naturligtvis. Så kan man göra det. Men de andra kommer ju som börjar fatta liksom att fan, då kan man ju säga så här också. Fan, är det helt säkert att de inte har planerat det där tillsammans? Alltså? För kan det vara så? Kan det finnas, det är bara problem med Ukraina, och så är det någon som har liksom alltså promotat den här verksamhetsutvecklingen då. Det var de som blev, ja, fick den, ja, så att säga, lite tveksamt nöjsamma uppgiften att ha tre stycken särskilda sändebud för demokrati och ekonomiutveckling. Just de två tjänstegrenarna har ju faktiskt rönt otroligt stor framgång i Ukraina. Fram till dags dato med avseende då på Majdan-revolutionen och sådär. Det måste ju alla hålla med om. Eller hur? Ja. Ja, men sådär alltså. Jaha. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Polen har bestämt förnekat att sitt försök att annektera västra delar av Ukraina och avfärdar Naryshkins anklagelse som en informationsoperation på Polen och USA som syftar till att så misstro mellan Warszawa och Kiev. Och det är ju som sagt inga svårigheter alls för Polen att få med sig Ryssland på det här alltså. Det är bara att liksom komma överens, va? Det är ju så att säga, ja, den djupa staten, falangen, som tycker det här är tråkigt i Polen. Den polska befolkningen må ju fatta eller inte fatta, men så mycket kommer de ganska snart att fatta när det gäller deras egen kraftförsörjning, deras telekominfrastruktur och fall. Så förefaller det säkert rimligt att man ur ett utvecklingsperspektiv för Polen hanterar de frågorna bättre själv än att lägga det på ett utländskt intresse. Som dessutom är känt för att korrumpera. Man kan ju säga så här att eftersom polackerna själva har blivit så kända för att vara så korrumperade. Och ja, man kan säga så här med allt ifrån ja, solidaritetsrörelsen i Gdansk då, och framåt då. Så ja, till och med det här med polsk riksdag sånt bakåt också då. Men, och Sverige har alltid haft en jävla stark koppling någonstans mot eller till Polen. Ända bort till Sigismunds dagar och sådär. Det sitter ihop så in i helvete alltså.
Det sitter i balkarna i byggnaden. Det är inte kallt. Inga jävla tapetfogar här inte. Nej. Och det tycker jag också är lite trevligt att det kommer fram i den, alltså säga, den vägen. Va? För det är lite sådär... Ja. Jo. Men det fanns, alla var inte dåliga. Det var som folk förstod och folk visste. Och man försökte komma åt det här. Men det var ju lögn i helvete på den tiden. Men förr eller senare. Trägen vinner. Så är det. Det är när man slutar försöka man misslyckas. Inte förr. Så. Ja. Polen säger att de skickat stridsvagnar till Ukraina. Och de har ju skickat de här planen också utan piloter på något konstigt vis också. Och Polen har varit bland de främsta anhängarna av Kiev mitt i den pågående konflikten mellan Ryssland och Ukraina. Det har ju varit lite sådär överdrivet konstigt det här egentligen. Mm. Kan det finnas krafter i Polen? Ja, men det var ju förut fanns det ju de där som störtade, ja, just det, de där, ja. Och sen finns det ett tvärt emot gäng, va? Så är det, ja. Mm. Och han, den här EU-dåren då, polacken där. Han verkar inte... Rätt, han verkar inte så bra spantad. Nej. Men de har varit där länge, alltså. De här som korrumperar. Mm. Och sen blev det befolkningen som blev dålig på grund av det. Och så har de här som institutionaliserar korruptionen, de har varit där sedan Sigismunds tider, eller som de som var emot det här och Stockholmsbyråkratin kallar det för den svenska syndafloden. Finns det liksom en så djup historisk koppling bakom det här? Kan det göra det? Ja, det kan göra det. Ja. Trevligt. Ryssland attackerar grannstaten i slutet av februari, säger man då. Ja. Och säger då Ryssland då, efter Ukrainas misslyckande med att genomföra villkoren i Minskavtalen som först undertecknades 2014 och sen när du bröt det här Majdan ut där också. Mm. Ja. Man vet ju inte. Kreml har krävt att Ukraina officiellt förklarar sig vara ett neutralt land som aldrig kommer att ansluta sig till det USA-ledda NATOs militärblock. Kiev insisterat på att den ryska offensiven var helt oprovocerad och har förnekat påståenden om planerade återtag av de här republikerna med våld, de som förklarar sig självständiga. Mm. Det verkar vara ett mönster ändå, alltså. Vi kan ha fel, eller jag kan ha fel, rättare sagt. Ja, det är lite trevligt alltså. Och som sagt, slaget vid Poltava. Och egentligen så är det ju slaget vid Holovsyn 1709 som är Bosnek Posse vid Denter. Det gjorde som det syntes vara omöjligt att göra. Mm. Ja. Det här var speciellt alltså. Mm. Ja. Och ja, vad ska vi säga? Det går ju kärvt som sagt. Kundernas bankkonton visar minus hos Swedbank. Och ja, det där är ju fantastiskt då. Och det är väl det som gäller här nu. Nu måste folk börja förstå, vad fan är det där med bankerna egentligen? Vad är pengar för någonting? Hur kommer det här sig egentligen? Ens... Så, det är ju det. Det måste till någonting känsloskapande. Vad är det mest känsloskapande hos den svenska befolkningen? Ja, pengarna! Ja. Känsligt det där med skulderna. Mm. De vill inte ha någon skuldavskrivning i den svenska befolkningen. För det blir orättvist mot de som har betalat och kämpat med sina skulder. Mm. Ja, men... De kan ju inte betalas liksom. Ska alla som har skulder, ska de dö då? Ja, då får de dö. Ja. Och då betalar skulden av. Eller vänta nu här, om de tar bort de skulderna, försvinner inte pengar då? Jo, just det gör jag. Ja. Mm. Ja, så det finns det inget netto överskott alltså på pengar då? Utan tar man bort alla skulden så är alla pengarna borta.
värdemässigt. Kan det vara så jävligt? Jaha. Då kanske många fattar fel här. Och det här med skuldavskrivning. Oj. Det där. Det finns inget val. Det måste bli så. Det går inte på något annat sätt. Så jävla illa är det bara. Och det spelar ingen roll och trög och girig svensk man är. Det är så i alla fall. Ja. Så kan det vara. Ja. Ja. Man får väl säga, och så kommer det då naturligtvis sådana här, det kommer halvtroll och människor som inte har riktigt förstått det här och kanske 40-talister och sådär som är då uppfostrade i det här på det sättet. Och det blir ju lite sådär, ja då blir det lite kommunister alltså. Det kommer Carl Bertil Jonssons. Och alltså har man inte börjat fatta det där ännu liksom den här, det är ju någon som driver med den svenska befolkningen då alltså. Med det här, jag har närt en kommunist med varm och sådär. Det är liksom att driva med befolkningen. Det är så att befolkningen är trög i huvudet. Men folk skrattar åt det där liksom och tycker att det är roligt för att det är så det är. De har liksom inte fattat att hela kommunismen var en kuliss. Var ungefär som vi beskriver på den här föreläsningen då. Ja, framväxten av det kalla kriget och det. Och det här är ju liksom... Ja, det är liksom man kan ju knappt... Man kan inte ens... Ja, hur fan reagerar man på det där nu? Det är så dumt så att det går inte ens att kommunicera och kommentera det ens alltså. Ja, och det handlar om optiken alltså, att människor ska förstå att deras pengar inte är deras pengar. Alltså det är alltid bankens pengar helt enkelt efter den här kapitalstrukturreformen 2016 alltså. Och var någonstans de här pengarna finns i bankens bokföring, det är liksom en annan fråga alltså. Och Swedbank säger ju, just nu har vi en pågående IT-störning som verkar påverka vissa av våra kunder. Störningen gör att en del konton visar felaktiga saldon, säger Rolf Wagner, pressansvarig på Swedbank då. Rapporter om minussaldon börjar strömma in vid 22:30-tiden på torsdagskvällen. Och på Swedbanks sociala medier har kunder lämnat upprörda och arga meddelanden om pengar de plötsligt saknar. Flera vittnar om att de inte kunnat betala i affärer och att räkningar inte kunnat dras som planerat. När felet ska vara åtgärdat kan inte Swedbank svara på. Vi arbetar så snabbt vi kan för att lösa problemet och beklagar givetvis det här, säger herr Wagner då. Och det är också, man kan säga, herr Bagis liksom, en spänn liksom. Ja. Och han försäkrar att pengarna inte är borta utan att de kommer finnas tillgängliga så snart felet är löst. Våra kunder ska känna sig trygga med att deras pengar och informationen om dem är säkra hos oss, säger Bagisen där. Då. Kronan alltså. Coronan till och med också. Ja. Men alltså det här är ju, folk måste ju fatta att det aldrig varit deras pengar alltså. Så länge bankerna förfogar över skuldhandlingen så är det deras tillgång det här. Och det är därför som man har fäst upp det lite tydligare då. Och man kan ju säga så här, 2016, vänta, vad fan hände där liksom? Var det inte något jävla presidentval eller sådär alltså? Och det här måste ju vara planlagt way back in time. Vem var det som hittade på den här kapitalstrukturreformen? Banken har alltid bättre rätt till alla tillgångar i banken. Jag menar, de banktjänstemän som inte fattar att de satt på vagnen då. Ja. Men när man försökte förklara det 2016 kan jag säga så här. Det sket man ganska snart. Då fick man istället prata med Göran Hägglund och de där. Och förklara hur pengar skapas. Så här, det kan, då vill jag att du förklarar det. Och den har alla sett. Liksom så där, så. Ja. Det har tagit lite längre tid helt enkelt än jag trodde. Ja. Det är ju speciellt kort sagt. Jaha, och Ryssland anklagar Twitter för censur då. För att förvränga och manipulera information. Nu har Ryssland fattat beslut. Och bötfälla Twitter på motsvarande $41,000. Det är ju rätt så hovsamt skulle jag säga alltså. Och ja, och det kan ju finnas en tanke med det. För man skriver att samtidigt är Ryssland smått hoppfulla för att Elon Musks övertagande av Twitter kan innebära förändring. Och av att betydligt mindre information censureras.
Rysslands talesperson Dmitrij Peskov säger samtidigt att han tvivlar på att några västerländska sociala medier ska kunna ge en nyanserad bild utan censur. Mm. Precis så. Och så sätter de 41 000. Det har Twitter råd med helt enkelt. Sådär. Mm. Så kan man ju säga. Så kan man dra ett streck över det sen. För 41 000 dollar. Det kan man ju säga. Mm. Annars kan man ju tänka sig att Twitter kunde bli beslagtaget. Så. Ja, hur som helst. När man inför ett sanningsministerium för att motverka desinformation, då får man ändå säga att nu har det gått bra långt. Alltså. Då är det egentligen färdigsnackat. Eller det borde vara färdigsnackat. Allt det här är ju intellektuellt dött nu. Rakt av, 100%. Och som sagt, den här kapitalstrukturreformen när det gäller pengarna, det måste folk fatta, särskilt här i Sverige. Det är ju liksom, det är ju penningpungens rike på det viset. Det själsliga armodets saltöknar. Mm. Det är ju det. Ja, det här måste folk tänka på nu helt enkelt. Riksbankens höjning då igår väntas göra att de rörliga boräntorna drar iväg då. Ja, och det kan man ju tycka är lite komiskt om de säger sådär. Men det här handlar ju om optiken. Nu ska det göra ont alltså. Och nu flaggar man ju för att de här belånade bostadsrättsföreningarna kommer naturligtvis få ett mycket kärvare läge. Avgifterna måste höjas. Det blir både höjning på avgifterna och på hyran alltså. Det blir dubbelt. Mm. Och den här finansiella tillgångsprisinflationen, den måste ju hanteras. Och man kan ju säga så här, det här standot i hanteringen där. För det första ska man säga så här också, det är mina pengar, nej det är inte dina pengar. Det är inte det. Det är bankens pengar. Mm. Och har du minussaldo så kommer du få betala. Ja, vadå betala? Ska jag betala det för så? Ja, därför annars får du inte ta kvar kontot. Det är banken som tillhandahåller konto. Det är en tjänst som du köper av banken, idiot liksom. Och att inte staten har något eget kontosystem. Inte ens det har befolkningen lyckats få in i pallet i en tillräcklig omfattning för att förhindra att det skulle bli som idag. Utan det är girighet här alltså som gäller. Det är den charmerande egenskapen som är den allt igenom ledande för den svenska befolkningen. Rakt jävlar av alltså. Så. Ja, och Riksbanken då säger då, varnar då för att det ska bli att bostadsägarna får en dubbelsmäll, alltså stigande boräntor och ökade driftskostnader, och det kommer att tvinga bostadsrättsföreningarna att höja avgifterna när marginalerna blir knapra då. Och ja, föreningarna klarar inte ett par procentenheters ränteuppgång, säger Marcus Pålsson, och då kommer de här bostadsrättsföreningarna gå i konkurs naturligtvis, och sen måste då de här grejerna säljas då, då. Och då blir ju lägenheterna värdelösa då, för en bostadsrätt är en del i en sån här förening och ingenting annat. Man kan säga så här, när de här bostadsrättsföreningarna går i konkurs så kommer alla önska att de där lägenheterna ska tillhöra allmännyttan. De kommer att vilja ta den smällen vad det lider. Tro inget annat. Man kan tömma den här bostadsbubblan rätt så effektivt. Men det gör inte, förhindrar inte det här problemet med pengarna. Nej, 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 nej. Det här är överskuldsatt. Det är skuldmättat. Så det hjälper inte. Det måste till skuldavskrivningarna. Eller skuldavskrivningar. Mm. Det kommer inte finnas någon annan möjlighet. Helt jävla säkert. Hur surt det än låter för många. Ja. Jag är jätteledsen för det, tycker jag. Ja. Sådär. Och man kan säga att jag börjar ju tjata om det där långt, långt innan vi blev osams då. Jag och vår kära djupa stat där. Och ja, sådär. Så att
det var väl inte så oväntat att det skulle bli som det blev. Vi välkomnar den här vargflockens hjärta då, det här övermedvetna som vi pratar om alltså. Det är det starkaste som naturen producerar egentligen. Det arktiska rovdjurets kommunikation i grupp. Så. Undrar varför de fick avbryta det här vargprojektet. Hade det där varit jävligt lämpligt att ha bland soldater? Då hade det kunnat bli tjurigt värre. Och tas med dem där. Och de har redan haft en tendens att mörka rätt mycket, vill vi nog påstå. Vi kommer tillbaka till den här Christian Birkeland som vi har petat in här och där hela tiden. Hur fan kom det där sig? Kände han kanske Gustav Oscar Wallenberg där i första diplomaten i bortre Asien där i Japan? Kände han kanske honom? Hur fan var det där med hans självmord? De här jävla, det där var ju konstigt. Den här avhandlingen, vad var det för avhandling egentligen? Det var ju konstigt att den försvann liksom. Mm. Visste den här Birkeland någonting om atomkraft? Kände han vad familjen Wallenberg? Mm. Men varför har man inte talat så? Han blir liksom bortglömd. Förlåt. Mm. Flyende judinna Snövdal och Hitler på jordens största kraft. Kom det sämre? Var ju långt senare. Alltså. Han dog ju 17. Mm. Och skrev om atomklyvning redan 1906 när han var i Japan. Konstigt. Ja, det kommer tillbaka till det också lite grann sådär. Ja. Att börja minnas vad man inte tidigare kunde minnas är att komma i kontakt med sitt undermedvetna. Alltså, för det kan man göra alltså. Det är bara en övningsfråga. Faktiskt. Den processen är de inte sådär jätte. Det handlar om att få igång liksom processorn då, så att säga. Och börja leta efter saker. Man får gå liksom på referenserna. Se om man har, fan kan man inte minnas någonting som har referenser till, i samband i den riktningen. Liksom. Och så får man byta perspektiv i det hela tiden. Man får liksom röra sig ner i barkarna så där och titta på olika hyllor, vad som ligger där. Helt enkelt. Ja. Den här processen i alla fall kallas för det fria tänkandet. Då. Kan man nästan tänka sig va? Ja, det är... Kan du förklara hur den rörliga boräntan påverkas? Gör man då i Svenska Dagbladet. Säger man så här. Det finns nämligen en stark koppling mellan Riksbankens styrränta och den rörliga boräntan. Nu har det gått långt alltså. Nu borde hela befolkningen ställa sig upp och säga, nej men det vet vi att det inte gör. Ni har ju sagt det där 100 gånger. Det står ju på sidan 74 i den här foldern att alltså, betalningsmedel skapas främst genom bankernas skapande av lån. Det står ju till och med i regeln liksom. Så det kan du inte säga nu. Det borde här liksom. Det borde bara bli ett vrål. Nej, men det blir det ju inte. För i bakändan på det här börjar naturligtvis folk ana att det här är faktiskt en jävla ohållbar situation även för deras egna känslogrundande värderingar. Det här kommer inte att hålla. De kommer se ut som jävla idioter, rent ut sagt alltså. Men vad ska de säga då liksom? Ja men det här går inte att betala, då får de dö. Då får de sitta på gäldstuga. Undrar varför vi hade gäldstuga i Sverige ända fram på mitten på 1800-talet. Det hade man ju tagit bort för 1000 år sedan i andra länder. Men det hade vi här. Aha, vad bra liksom. Fantastiskt. Vilken folksjäl. Att som gick med på det där överhuvudtaget. Vilken humanism. Då blev en humanitär stormakt. Mm. Och när vi var stormakt då, i stormaktstiden, då var vi extra humanitära antagligen då, eller? Jaha, eller kanske inte. Nej, det var polska synda, eller svenska syndafloden, tyckte polackerna. Så var det ju. Ja, nu kommer jag ihåg. Jag glömde bort det, faktiskt. Ja, som sagt, Micke Vilgot och Kenneth Gregg då, det var rätt trevligt. Den kan ni kolla på. Och sen får ni fundera på, varför gör man en sån där grej, liksom? Det är ju inte, alltså, om man ska säga så här, om vi säger att
de här människorna, om vi ska säga de presumtiva röstande då på ja, AFS eller på Sverigedemokraterna, de kan ju inte tycka att det där är särskilt seriöst alltså. Ja, och då får man väl säga, då kan man ju tänka sig att argumentet måste bli då att ja, men det är för att alla sidor ska få komma till tals, det är i alla fall, det får de i alla fall göra hos oss då liksom. Ja, och det kan man väl till nöds acceptera då i någon mening i alla fall. Men då är ju nästan det här liksom att man måste ju ändå ställa frågorna då. Men det här som man, vad grundar ni det här på liksom? Det är ju tämligen ena hand. Och den här Kenneth Gregg, han ja, låter ju som att han är halvsyskon med Anders Lindberg och Wolfgang Hansson då. Sådär. Mm. Och är det seriöst det? Nej, jag är inte så säker på att det uppfattas på så vis. Och när då, ja, vad heter han, Prasselstranden, han ska då köra med Fritjof, va? Wilde Fritjof. Ja, han ska köra med honom då i Gävle på söndagen där, alltså, som jag förstått det på den där mailinglistan jag är med på. Och sådär alltså. Och ibland undrar om de skriver såna saker på skämt. Alltså det är nästan bara såna saker. Faktiskt jag undrar om kan de mena verkligen allvar med de här grejerna. Alltså, så där. De är lite roliga på det sättet. Alltså. Och där ska jag säga så här. Det är ja, heder till yogamammorna nu. För är det några som rör sig i rätt riktning alltså? Och det ska inte vara så. Det är absolut inte för att vara elak eller sådär. Som jag säger det här med galaktiska råden, energin och dimensionen och bla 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 och sådär. Men det finns alltså något mer pragmatiska och verklighetsbaserade förklaringsmodeller på rätt mycket av saker här i världen. Om man besvärar sig lite alltså. Och jag vet, jag skämtar till det där med tarotprylen alltså. Och jag menar, det hon sitter och drar fram i de här åkorten, det finns en och annan, vad ska jag säga, militäranalytisk strateg alltså, som klarar av att se exakt samma sak utan taråkorten. Och då kan man säga så här, är taråkorten magiska, eller är det så att den här donnan faktiskt har lite feeling för det här med analys? Och sen kör hon de här då för att få med sig ett gäng människor då som faktiskt kan konstatera att hon får ju rätt alltså. Men det skulle faktiskt, ja, en militäranalytiker av rang också får genom att sitta och dra kortleken i så här. Så. Och det var inget kul skämt egentligen. Men alltså principen är ju att det går att göra det här på rationella grunder helt enkelt. Och det handlar just om det här med att man utvecklar sig själv genom att komma i kontakt med sitt undermedvetna i större omfattning helt enkelt. Man använder det man redan har i minnesbankarna. De här aha-upplevelserna, så det går att komma till dem snabbare. Så. Mm. Och ja, man kan väl säga så här också när man tittar på den här historien med LSD och MDMA nu som börjar segla upp här. Och man kan bota posttraumatisk stress och sådär, så ska man nog inte underskatta benägenheten hos då, ja, narkotikapolitikens fader och en sån som Jonas Artelius då på Carnegie där. Att sätta höga farlighetsvärden eller farlighetsgrader på de här typerna av substanserna av en given anledning som inte är den han påstår. Mm. Så är det också i det där. Det där undermedvetna är vad det är. Nu sitter inte jag och proklamerar att det är någonting som man ska förespråka, för det är inte så. Men det finns alltså till och med på det planet metoder. Alltså, sen är det ju hela tiden frågan om, alltså, ja, upptäcka metoderna alltså. Och det kan man ju så att säga göra om barn fostras i det här tidigt, så kommer de hela tiden att kunna referera till saker som de inte faktiskt har tänkt på att de har noterat. Och därmed kommer de att kunna vidga sina perspektiv. Därmed kommer de att kunna extrapolera nuet och dået till framtiden. Så. I det här. På logiska grunder. Och förklara alltså varför sig själv rationellt. Och sen kommer man då kunna korstabilera in olika andra perspektiv då. I sekvensen. För att se att ja, men det balanserar liksom. Det här bildar en helhet. Så är det.
Det är inte svårare än så. Det är liksom lite grann som det här med Birkeland och ja, Gustav Oskar borta i Japan och hemresan där. Och där hade det just börjat en rysk revolution också. Kanske visste han någonting om det här egentligen? Visste han någonting om startandet av Norsk Hydro? Då kan man ju liksom, det är bara blippa hela tiden. Fram och tillbaka. Korstabler alltså. Ja, sådär. Ja, men vad kul faktiskt. Och som sagt, Vilgotan kunde kört lite mer kritiska frågor helt enkelt. Det skulle varit mer seriöst då sådär. Än ledande frågor. Och om man inte ska skapa falskhet alltså. Det är där som är lite tveksamt. Men ja, jag bedömer att målgruppen inte är riktigt så avancerad. Som tittar på det där. Så att där skulle, ja. Det där var ingen smart pedagogisk drag. Hur som helst, det kan man säga. Varken för en eller andra. Nog om det, som sagt, nu är det fredagsmys idag, alltså Swedbank larmade i natt då, om konstiga dragningar på kontorna alltså. Ja, Swedbank-kunderna alltså. Och det var ju lite roligt faktiskt tycker jag, det var skojigt. Det biter ju så här när de ska ut och demonstrera och sånt. Och vi får hoppas att de inte kommer igång då. Och ja, sen får vi väl se hur det blir med den saken. Jaha, väst är på väg att syna Putins bluff. Och det är ju då, ja, Wolfgang Hansson himself då som ja, reser frågan vad han egentligen har gjort för att förtjäna det här tveksamma nöjet då och gå främst då i ledet för idiotin då, alltså som någon jävla skyttelasse i ledet där alltså på 1600-talet. Mycket märkligt alltså, det måste vi säga. Men det är som det är. Alltså, när president Putin hotade med kärnvapen i början av kriget darrade världen och undrade om han verkligen menar allvar. När han nu återigen hotar hela länder som lägger sig i kriget är väst på väg att syna hans bluff. Och ja, som sagt, inför det ryska lagrådet var det åter dags att för ett av Putins patenterade hot, uttalat med en extra betoning på varje nyckelord, varje stavelse som jag skriver, jag blir idiot liksom. Ja, om man vill ha eftertryck. Ja, han varnade ännu en gång, andra länder för att lägga sig i Rysslands krig. Ja, jag undrar om man skriver sämre av en anledning eller liksom, där blir det så. Ja. Det kan vara. Ja. Om någon tänker ingripa utifrån i de pågående händelserna och skapar oacceptabla strategiska hot mot Ryssland ska de veta att vårt svar på sådana attacker kommer att vara blixtsnabba. Ja, vårt svar, det är ett svar alltså. Och så är det pluralis på svar då. Alltså, jaha. Ja, men jag vet, jag ska inte klaga på det, men han är ju liksom som han är där. Ja, vilket jag antar att han måste vara i det här läget också. Så det är av given anledning. Ja, USA och en uppsjö av övriga NATO-länder inklusive icke-medlemmar som Sverige har sedan krigets början skickat vapen till regimen i Kiev. Ju större krigsförbrytelser Ryssland har ägnats åt och ju sämre det gått i kriget för den ryska armén, desto mer har väst trappat upp vapensändningarna. Ja, vi får väl se. Man har ju lovat att komma tillbaka den frågan från rysk sida och det lär man också göra. Ukraina får också underrättelseinformation i realtid från NATO, vilket gör att de hela tiden vet vad ryssarna gör. I inledningsskede var USA och EU rädda för att provocera Ryssland genom att skicka krigsmateriel till Ukraina. Man skickar mestadels enkla och rent defensiva vapen för att inte ge Putin några skäl till att anfalla. Ja, USAs fokus låg helt på att undvika att bli indraget i det här kriget, alltså direkt mot Ryssland. Strategin var delvis en följd av väst tvekan om hur mycket man kunde hjälpa Ukraina utan att reta upp Kreml så mycket att Putin satte sina hot i verket. Men det är drygt 2 månader sedan. En evighet i ett krig som det här. Alltså, 2 faktorer har framför allt förändrat västvärldens inställning. Ukrainas starka motstånd är den första. De flesta trodde att Ryssland inom en vecka eller 2 skulle ha intagit huvudstaden Kiev. Och som sagt, vad de
skulle dit och göra, det får Volkan förklara lite närmare. Och så skulle de störta den demokratiskt valde presidenten, Vladimir Zelensky då. Och att Ukrainas motstånd skulle bestå av ett långt gerillakrig utan behov av tunga vapen. När Ukraina stred så bra att ryssarna var tvungna att retirera. Ja, de sitter inte i någon kittel nu, de här ukrainarna, så det är inte så alltså. Okej, okay. Ja. Väcktes hoppet att regimen i Kiev till och med skulle kunna vinna kriget kriget. USA ser nu en chans att försvaga Ryssland för lång tid framöver. Alltså, och lyssnar man på den här, inte Kenneth eller Knutters, alltså, men den här killen på, som blev intervjuad på webb-tv, så är det här bara fram till 15 maj och så är saken biff, va? Om inte Kina kliver i det här och backar upp Ryssland med så att säga, både trupp och materiel alltså. Mm. Och ja. Som sagt, det är vad det är alltså. Jaha, före invasionen var omvärldens bild att Putin förvandlat den ryska armén till en modern och mycket slagkraftig styrka. Ja, typ som den gjorde gällande då att den var i Kazakstan eller sådär, eller sådana grejer, va? Ja, eller i Syrien eller någon annanstans där de har varit de senaste åren, eller 2000-talet, de senaste decenniet skulle man kunna säga då. I en eller annan omfattning i alla fall. Mm. Ja, och tjetjenerna, det är ju ingenting alltså. Det var ju tydligen ingenting alls då. Nej. Och istället har den i Ukraina visat sig vara nästan chockerande inkompetent och ineffektiv. Men extremt brutal alltså. Och övergreppen mot civila i kombination med ryssarnas oförmåga har stärkt västs beslutsamhet att en gång för alla sätta stopp för Putins aggressioner och minska omvärldens rädsla för hur omfattande ryska hotet är. Alltså, ingen tvekan råder om att västvärldens militära stöd i Ukraina varit avgörande för landets förmåga att hålla stånd mot ryssarna. Det är därför Putin är så förbannad och försöker skrämma väst med sina hot alltså. Ja, nu är det väl inte han som hotar direkt på det viset. Alltså han svarar, så att säga, vad blir konsekvensen av en åtgärd? Alltså, levererar ni vapen dit så kommer det att bli konsekvensen. Gör ni si eller så, så kommer det att bli konsekvenser. Och så kommer de konsekvenserna när så är tillämpligt. Inte svårare än så. De här slutsatserna som Wolfgang Hansson gör, de är också, vad man ska säga, väl uppenbart korkade för att kunna hänföras ens till hans tämligen begränsade intellektuella prestanda då. Ja, inget hindrar givetvis Putin framöver att göra allvar av sina hot, men ju fler gånger han hotar utan att agera, desto mindre kommer omvärlden att lyssna. Ja, men vänta nu då, sådär. Han lär ju inte sätta in insatsen när den mest anas. Om man säger så. Men det är bra att klara ut att det här blir konsekvenserna av den här handlingen. Det här blir en symmetrisk konsekvens. Det här blir en asymmetrisk konsekvens och så vidare. Men jag vet inte. Ja, man får tolka det lite som man finner lämpligt. Optiken är ju vad den är liksom. Väst har insett att Putin också är rädd, även att Putin är rädd alltså. Orolig för att NATO på allvar ska ge sig in i kriget på Ukrainas sida. En attack mot ett NATO-land som skickar vapen till Ukraina skulle betraktas som en attack mot alla. Och skulle utlösa ett motanfall alltså. USAs president Joe Biden har flera gånger upprepat att NATOs territorium ska försvaras till sista tum alltså. Ja, och han har den amerikanska befolkningen att ta er som just har fått ett sanningsdepartement alltså. Och jag är inte sådär skitsäker på att alla i USA är intresserade av det här så jävla mycket längre tid till alltså. Och därför tänker sig Putin verkligen för innan han angriper ett NATO-land, säger Wolfgang Hansson. Han vet nämligen vad Vladimir Putin tänker. Och ja, för han är... Och Vladimir Putin vet inte vad Wolfgang Hansson tänker. Vem som är den intellektuella resan av de här tvärorna är därmed klarlagt. Och redan där borde ju faktiskt folk tänka till, är det här verkligen riktigt seriöst alltså? Egentligen är det Wolfgang som är liksom den mentala stjärnan i sammanhanget av de två. Eller de två emellan. Men man skulle kunna bli misstänkt i alla fall att kanske inte stämmer till 100%, bara till 96. Eller kanske till och med lite mindre. Ja, jag vet inte. Ja, på samma sätt har den ukrainska arméns moral och tuppkamp
växt då efter deras starka försvar mot Rysslands självförtroende som har sjunkit i botten. Till och med Putin måste med det här laget ha insett att hans armé är allt annat än oövervinnlig trots den kraftiga upprustningen Ryssland har ägnat sig åt de sista eller senaste 15 åren alltså. Storbritanniens utrikesminister Liz Truss uppmanade igår NATO-länder att skicka stridsflygplan till Ukraina, något som var helt otänkbart i början av kriget. Nu är det dags för mod, inte för försiktighet, löd hennes motivering. Samtidigt gäller för väst och Ukraina att inte göra samma misstag som Ryssland och bli övermodiga. Då kan krigslyckan snabbt skifta. Ja, vad ska vi säga? Fantastiskt helt enkelt. Ja, som sagt, när all dåtid, all nutid och all tid vävs samman till det största paradigmskiftet någonsin. Ja, då är det märkliga tider helt enkelt. Det här med situationen i USA, det här med Sussman-caset. Och det är ju inte sådär skitlite precis alltså. Det kommer att dra med sig något så in i helvete med saker. Så det liknar ingenting. Jaha, Lundin Energys tidigare, eller vad är det rättare sagt, nuvarande styrelseordförande, herr Schneider, har yrkat på tingsrätten ska avvisa åtalet om folkrättsbrott och hänvisa till svensk domstol, saknar behörighet. Frågan har bott i högsta domstolen, så nu vill att riksåklagaren ska svara på Schneiders överklagan. Och vad handlar det här egentligen om? Det handlar om det svenska rättssystemet. Hur rimligt är det att juridiska personer har anställda? Om en juridisk person anställer en person som inte är av samma ursprungsland som den juridiska personen. Hur blir det då? Kan någon ha satt det här i system till exempel för att människor, individer alltså, ska kunna hålla på och mutas och grejas av sig och komma undan med folkrättsbrott till exempel? Varför, hur fan kom det sig att inte folkrätten tog sikte på det här? Det var inte exakt så att det saknades incitament vid de förträffliga Nürnberg-rättegångarna. Men det är klart, det skulle ju de här antitrustlagarna se till att det här skulle aldrig uppstå igen. Nej, det blev aldrig så öppet som det var med IG Farben, det är helt säkert. Nej. Och därmed så fanns det inga sådana här oligarker och grejer. Det försvann. Ja, så. Eller kanske gjorde det inte det då. Jag vet inte. Eller så gör jag ju det alltså. Vad sa Robert O'Brien helt enkelt? Det är frågan alltså. Ja, och det är ju lite speciellt det här med NATO-grejen. Och det passar ju perfekt. Det får man ju säga. Att Polen gör en intervention. Ryssland gör ingenting. Se till att säkra Donetsk och Lugansk och kring. Och se till att rensa bort nazisterna. Nazlassarna. Och se till att de reguljära enheterna inte är så infiltrerade av den djupa staten. Lämna tillbaka nycklarna och åker hem. Och sen tar Polen, västra Ukraina. Blir det bra för NATO det? Som vi just har gått med i då. Vad synd. Och sen accelererar det i USA. Med underlivsporslinets moraliska ställningstaganden i olika förehavanden. Ja. Och sen är det mellanårsval i USA. Och det blir en röd tsunami. Och det blir expulsion på resten i senat och kongress. Då kanske det behövs lite internationell, ja, vad ska vi säga, touch på den svenska anrättningen.
sådant läder ska sådant smörja haven, va? Är inte så? Eller, eller som Kajsa Weiss. Ja, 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 ja. Man får ta vad man har. Mm. Jaha, Åsa-Nisse, han kan inte utesluta fallande bopriser alltså. Och ja, som sagt, för det är inte så att man har tvingats till att likviditetsförsörja den ackumulerade räntekostnaden i ekonomin genom att sänka räntan fram till nu då och stimulera den finansiella tillgångsprisinflationen, alltså låna för att betala ackumulerade räntekostnader, alltså systemet är skuldmättat i utropstecken då. Sådär, och ja, man höjde som sagt och nu raserar man det där uppsåtligen antingen man vill eller inte. Så är det med den saken. Och som sagt, bopriserna blir vad de blir. Och det är inte så mycket man får laga efter läge, säger ja, Ingves. Och man kan väl säga så här, han har inte så mycket att välja på. Man får laga efter läge helt enkelt. Han säger det öppet alltså nu i den här intervjun som är i Svenska Dagbladet. Och det är ju som det är. Han är pragmatisk. Sådär. Han säger det, han får laga efter, han får anpassa sig. Så. Han har ingenting att bestämma, han bestämmer ingenting längre. Det är bara så, det är slut. Det är lika slut som det här med Kina. Man kommer inte göra ett skit åt konstnären alltså. Mer än vad man har gjort. Det är färdiggjort. Punkt. Ja. Och sen börjar det här nu i Ukraina växlas ut. Och sen kommer vi in på så att säga slutet på slutet i det här. Och under tiden då ska den svenska politiska adeln belysas för vad den är i ljuset av verkligheten. Det här är inte exakt skitsvårt faktiskt. Och ja, vad ska man säga? Grindväktarna håller på med vad de gör och Cervenka är tvungen att säga att Riksbankens fiasko är ett hån mot svenska folket. Han har ju tagit fäste då i det här att ja, men nu har de ju sänkt räntan ända till noll för att motverka inflationen. Och nu beror det ju inte på den skitsamma i kulissen då, så säger han ju då. Ja, och nu har vi ännu större inflation. Och då kommer man på att man ska höja räntan för att minska inflationen. Jaha, nu verkar, har man gjort fel hela tiden då innan? Eller skulle man ha höjt räntan från början när de var 18% så hade det, eller vad hade hänt där nu? Eller är det så att skuldmassan måste växa, att det finns ett tillväxtkrav? Kan det vara det som är själva prylen? Fast det talar han inte om av någon anledning. Är det dags att upptäcka att Cervenka är så full med skit att, ja, vad ska man säga? Ja, det borde rinna ut genom öronen nästan. Eller, ja, så kan man ju säga så här att han har väl fått då en pedagogisk uppgift i det här att ta det här stegvis naturligtvis. Så är det ju. Men ändå alltså. Ja, ömkligt, ta med fan alltså. Ja, ja, det är som det är alltså. Och ja, det här med Clinton och Trump-kampanjen och Russiagate, och det verkar ju helt otroligt att det här har hållit på egentligen utan att det har gått på grund. Men det beror ju på att det har hållits klart också. Det ska inte åkas fast ännu. Utan det här måste ske i rätt spelordning, för det samverkar med andra parallella perspektiv och sekvenser. Så det är som det är. Och man får väl tycka att vad man vill om det är den saken. Men ja, det är i alla fall en härlig tid att vara i det här nu alltså, måste jag säga. Som sagt, det här med Liz Truss och globalt NATO, det är ju så pinsamt så det liknar ingenting. Och vi har ju vår historia, och skeppshandelsfrågan har vi tagit upp häromdagen. Och det är ju en sån grej som man kanske bör känna till lite mer av. Alltså det här, vad är det här för någonting? Det här med när vi sålde äldre örlogsfartyg då. Ja, till officiellt till brittiska handelshus och så vidare. Och vad har vi hållit på med egentligen internationellt? Det verkar inte alls ha varit så små och betydliga som vi har fått lära oss på något vis. Det tycks ha funnits en annan historia som aldrig har berättats. Som kryper liksom på nu så här. Är inte det konstigt? Ja. Ja.
storbankernas aktier höjdes naturligtvis igår när det här räntebeskedet om att det skulle bli dyrare då. Om man, de får ökade kostnader, så därför går aktierna upp. Ja. Men man undrar ju liksom hur... Som sagt, den politiska adeln är tyst om de här frågorna också. Varför säger inte de någonting om allt det här för? Ingen säger någonting. Kanske Kasselstrand ska förklara hur det ligger till på söndag här med Ryssland och Polen. Polenförklaringen är jag sugen på. Hur den förhåller sig till svenska situationen. Det är faktiskt. Och så vill jag gärna reda på det lite grann här på min polska telefoner också. Ja, sådär. Och när det gäller sådär, den delen med alternativrörelsen kring det här med Sverigedemokraterna och AFS och sådana här grejer, så är ju det liksom en rätt så, ja, tragisk soppa, om man uttrycker det som så då. Men ja, de har ju liksom inte fattat när de blev, när de började bli spelade, fattade aldrig det alltså. De hade inte en susning alltså. Inte en jävla susning. Och några av de här mer centrala figurerna har ju fått hålla på en del alltså ändå. Men de har ju liksom ingen inte fantasi nog att fatta att det finns andra människor som håller masken då, så att säga, i den meningen. Alltså när man upptäcker saker, så det blir som affärer. Det behöver ju inte bli så alltså. Det är kanske bättre att tänka till lite här, om det här går att använda på något riktigt bra sätt. Mm. Och det finns ju en del figurer i de här sammanhang som har en del ganska så trista överraskningar framgent alltså, och vänta sig alltså. Det kan man vara helt säker på. Och men vi önskar då i alla fall då Prasselstrand och Fritjof lycka till då, som vi kanske får höra lite geopolitisk analys och sådär i alla fall då, om vi, för de som tittar på det där så naturligtvis då sådär då. Ja. Det kan ju vara lite kul kanske, jag vet inte. Det är första maj då, det är demonstrationsdagen då, sådär. Och jaha, Danske Bank stoppar utdelningen i samtal med amerikanska myndigheter då. Den riksanslutna, det är alltså svenska riksbanksystemets avstämningsklaringssystemet där alltså. Danske Bank då är ansluten till svenska riksbanken, kommer inte att lämna någon utdelning i samband med rapporten efter första kvartalet med anledning av penningtvättsutredningen i Estland. Banken kan nuläget inte uppskatta beloppet för potentiell förlikning eller böter enligt pressmeddelandet alltså. Och ja, det kommer det bli av materiell storlek, säger man då i, ja, lite preliminärt sådär. Och man undrar ju då hur det här egentligen ska bli då, om man säger så här att det eller möjliga uttagna beloppet av SEC och IRS i den meningen, det blir då storleksordningen liksom, ja, 10 gånger beloppet man har tvättat, och det rör sig om 2000 miljarder dollar. Och då kan man väl säga att 10 gånger det är ju i alla fall 20 då, i alla fall 20 000 miljarder dollar. Alltså, så tar man det i kronor, så kan man väl runda slänga sig att det är 200 000 miljarder kronor. Och det är rätt mycket pengar alltså. Och frågan är vad som händer med Riksbanken om det skulle bli en sån grej alltså. Då får vi nog panta in Åsa Nisses och Fredrik Reinfeldts frisyrer i det i alla fall. Det kan man nog säga ändå alltså. Det skulle kunna bli stelt och tråkigt helt enkelt. Och jag är inte så säker på att det går så bra alltså att göra på det viset. Ja. Så det, ja. Man får nog tänka sig att man har rätt så dramatiska hållhakar på det här gänget nu. De vet att göra som de är åtsagda. Helt enkelt. Ja, jag tycker väl att Elon Musk gör ett fantastiskt jobb i det här alltså. Han exponerar en massa saker, och vi har tagit upp en del i de här senaste svängarna med Coca-Cola och den här jävla glassfrågan alltså. Det går ju liksom som det gör nu. Det är fantastiskt. Och det är jätteroligt allt det här alltså, måste jag säga.
Och någon folkomröstning är en dålig idé, säger Magdalena Andersson. Vi så att säga, har ju kört det här baklänges rätt mycket. Och vi har tagit upp det här med HSBC, opiumkrigen och så vidare häromdagen. Och jag tog gamla artiklar. Så här, för det här, vi har ju skrivit allt det här i så många varv nu så det liknar fan ingenting alltså. Det är helt otroligt faktiskt. Och Carl Fredrik Liljevall den äldre är en annan sån här figur som Conny som har hemfallit åt historiska orger senaste veckan. Han har förtjänstfullt redovisat hur det här sitter ihop i de delarna. Heroin och Coca-Cola har snarlika vad ska man säga, grafisk design på etiketterna i ursprungsupplagan då där heroin hade uppfunnet då, av IG Farben och patenterat där och Coca-Cola var någonting amerikanskt då sägs det eller något, men det är ju som sagt de här det är ju vad det är i de här sammanhangen, det får man också ha klart för sig att det, och svensken vill alltså inte ha skuldavskrivningar för det blir orättvist då och de, mot de som har betalat sina skulder och nu är systemet skuldmättat på grund av tillväxtkravet och då så är det som det är alltså. Ja, det är ju tråkigt att det ska vara så hos befolkningen i gemen, men vad fan liksom. Förtjänstfull analys då med känslomässig krigsanalys. Stensö har varit i farten och ringt till Försvarshögskolan och det var väl snudd på det dummaste vi har hört. Men bra gjort av Stensö, var det. Och vad gjorde den här Christian Birkeland egentligen? Tror du det spelar någon roll? Alltså det här? Har det någonting att göra med kärnkraft överhuvudtaget? Ja. Han dog ju inte av ålderdom, det var ju alldeles uppenbart i alla fall. Så. Men han dog kanske inte av radioaktivitet heller, va? Och skyddsutrustning hade han kanske inte så mycket av så på den tiden. Det hade han ju inte helt säkert. Ja. Och vidare så har man då deklarerat så att säga det här med slutanvändarintyget för vapen till exempel. Varför är det offentliga dokument som alla kan se nu? Vad ska det vara bra för? Mm. Varför ska vi veta om det? Vad är det som kommer längs vägen som gör att det finns ett behov av att skylta med sånt? Är inte det Lacho? Jo, det är Lacho. Och det är jättebra alltså. Ja. Vi noterade lite fräckt här att det börjar trappas upp kring George Floyd i USA. Det innebär att Antifa och Open Society och Black Lives Matter är i farten. Det innebär att Soros-gänget är i farten. Är han förresten den här yngre Soros, han som sitter, han sitter också i Open Society Global va? Tillsammans med Daniel Sachs, han gjorde det här. Han gratulerade makaroner och gjorde inte det här. Soros och Binion-maskiner, nej ingenting, nej. Jo förresten det var det också. Ja, men det fanns ju till och med en film med mig, den här, det var ju den här som Kent Werner var på också. Redan då, det var ju en konspiration, värsta konspirationen också. Dessutom det var bara så att jag gissade fritt helt enkelt. Och gissade på att George Soros var inblandad i det här med Dominion. Mm. Som sen blev liksom världens grej sen 2020. Ja. Det var rena gissen. 4 år innan jag bara drog jag det liksom ur byxfickan eller vad säga. Inte ur järnbarken i alla fall. Nej, då så var det ju. Ja. Ja. Det är ju som det är. Och många är ju som sagt ledsna och heter man Johnny Depp så är man ju inte glad alltså. Och Deppan verkar ha problem med sina relationer, men det verkar vara så att det finns möjlighet att dra det här åt andra håll. Kanske han har någon erfarenhet av Hollywood där som man kan delge för att få lite upprättelse. Mm. Det här att slå mynt av det här med stålarna, alltså det, ja nej. Det är ju lite billigt om man redan förstår att stålarna är en bluff liksom då. Ja, fool me once liksom. Mm. Men sen sitter och gnöller och lurar upp. Nej, men nej. Sådär alltså. Ja, Iran och Kina tycker i alla fall att de ska bli polare nu ordentligt. Och gör, även på det strategiska planet. Och ja, vad ska man säga? Det är militärindustriella komplexet har problem med råvaror. Och med de diskreta komponenterna, alltså chips och såna grejer. Mm. Det är ju lite perfekt faktiskt.
Och som sagt, det är mycket med det här med SAS-man och Fusion GPS och så vidare. Och ja, det kommer att bli ett helvete. Den här veckan har varit fantastisk. Ni är fantastiska. Det vi gör tillsammans är fantastiskt. Det här är helt perfekt. Kunde inte vara bättre. Och den här veckan är inte slut. Det är helg också. Sådär. Och ja, vi får väl se om vi tvungna att köra ett valborgsmys. Vi vet ju inte riktigt än. Men än så länge har inte jag sett något. Jag har inte varit ute någon timme. Men det är i alla fall, ja, så att säga, som det är. Och ja, håller vi på att odla fram en egen oligarki, säger man i Svenska Dagbladet. Och ja, efter vi har kört ett mys om vad gör man om man oligarkar. Och det är ju liksom som det är. Och de politiska partiernas högljudda protester mot Riksbankens räntehöjning som verkar då liksom få konsekvenser, ekonomiska konsekvenser för hela landet. Ja, och men det har inte de att göra, för den är ju politiskt oberoende. Vad fantastiskt. Vad var geniet som kom på det någonstans då? Han har ingenting med banken att göra heller. Nej, nej, men då så. Ja, och Wolfgang och hans gäng håller på som de gör. Ja, vad ska vi säga? Jag tror vi säger och tillönskar varandra en riktigt trevlig valborg. Och så hoppas vi att vi hörs senast på måndag. Och så får vi hoppas, det är också helt typiskt, att varför är det alltid kallt på valborg? Sådär. Vi hoppas att det blir lite varmare på valborg, helt enkelt. Det skulle jag säga också. Ja, och så till önskar jag varandra en trevlig helg också. Då hörs vi senast måndag. Hej!